Jag tänker att du är en person som gillar att komma in i olika världar. Hästvärlden, överklassvärlden. Ja. Hästvärlden skulle kunna vara en sån värld. Ja. Jag ser framför mig att du går härifrån sen. Att du så här, har köpt en full mundering som du aldrig kommer ta av sig. Äntligen hemma. Men det är någonting. Ja, men jag, absolut. Men Amandas vänner kommer ju vara glada över att jag... Alltså hennes överklassvänner kommer ju vara glada över att jag nu är med i deras svärd. Ja, du kan briljera på middagar. Ja, jag ryktade hästen. Ja, men jag tror det ska vara mer avancerad än så om du ska imponera. Jag ryktade hästen. Säger det 18 gånger in i middagen. Jag ryktade hästen, har jag sagt det. Vad fan händer här nu? Vadå, vad fan händer det? Det är nervig. Men hur ofta står man i kyla i 20 minuter? Nej, vi ska träffa en kille som ska kitta upp oss. Det här är otroligt. Varför är det otroligt? Därför det är en helt ny värld. Det är den här höjden man kommer att ha. För du vet, det är inte Shetlands hästar vi kommer att vara på Friends. Du vet vad? Det är riktiga hästar. Ja, det är riktiga hästar. Alltså jag vill ha det bästa som marknaden har att erbjuda. Så något som matchar din kompetens? De bästa reglarna, de bästa ryttlarna, de bästa kammarna. För de bästa remmarna. Alltså det är massor med termer som du inte har lärt dig ännu, men som finns på hästarna. Jag tycker det är tydligt redan nu att du övervärderar de här detaljerna och utrustningen. När allting bara handlar om det här. Kontakten. Förstår du? Du kan ha mycket pryttlar och stigbyglar och köra brak du vill. Om inte det här finns, var ska du? Men vad är liksom, vad bär man när man... Alltså... Ska du inte ha ett köra brak? Jag vill ha ett schabrak. Eller kanske två. Ja, här kan man testa. Kan inte du visa hur man hoppar upp på en sadel? Jo, men det måste jag ju ha först av en sån här... Schabrak? Nej, jag vet inte det. Stigbygel. Fan, den här var skön då. Prova. Jag tycker inte det var kul. Det är det här jag vill ha. Sån här grejer. Ser det fånigt ut om man har den bak och fram för att vara mer modern? Ja, det gör det. Men å andra sidan tänker de, han är modern. Nej, jag tror han inte. Han kan ta hem det. Nej. Mer att du respektlös och dum i huvudet, tror jag. Vad fan är det här? Man piskar hästen. Aj! Var det skönt? Nej, det var okej. Det här är ju mer du, Sigge. Ja, men jag... För du vill gå in i en roll. Jag är inte helt främmande för att gå in i Marlboro Man-grejen. Kan du inte på dem då? Bara liksom fri... Tror att det är en jävla poncho? Okej, jag fattar. Det här ska jag berätta för Bajard. Hur fan var han kommer garva alltså. Alex. Ja. Du behöver inte leta mer. Det här är du, tycker jag. Tjena! Tja! Hej Alex! Hej Jan-Jan! Hej Sigge! Vi fick lite feeling bara, men vet inte om det här är, om vi är rätt ute alls. Men det kan bli lite klumpigt. Ja. Och lite varmt. Vi vill ju alltså ha ett kläder för att träna nu inför Friends Arena. Men yes. Säg som det, du har också för Friends att du vill se väldigt elegant och stilig ut så att han blir accepterad i överklassen. Gamla pengar ska hela min varelse utstråla när jag vrider där på Karlavägs allén. Och så hälsar jag på von Heidenstams och Vaktmeisters. Yes. Lite så. Jag vill ha att skulle inga pengar. Alltså någon som lever för dagen.
som bara hoppat upp på hästen, kanske bor i något skjul, du vet, i Nevada eller Idaho, som är levt med hästar mycket. Det är, han är skitig, han är fattig, men han älskar hästarna. Är du med mig? Jag är lite med, lite cowboyaktig kanske. Ja, gärna. Ja. Vi kan börja med att ta av oss det här. Ja, det kan vi också börja. Okay. Men lite överklass, då tycker jag du ska köra på en brun ridbyxa. Mm. Då kan det vara snyggt med en grön väst. Det är fint. Jag tänkte så här att gränsen mellan naturen och den här mannen är väldigt diffus. Mm. Han lever nära väder och vind. Alltså, han kanske stannar till med hästen och sover under någon gran. Men jag tycker att du ska köra på en lång chap. Okej, jag litar på det. Du får en liten twist på det. Och du är ändå väldigt så här nära hästen och det blir varmt och det känns som att du blir ett med hästen med den här mockabyxan. Som att jag är en häst som sitter på hästen. Precis. Jag tänker lite att vi skulle kunna göra dig till en modern cowboy. Ja. Och jag tror också att det blir mer modernt i USA hur de lever med hur de klär sig. Och det här är ju kamouflage och det passar lite mer in.